Halloween-historier. Hej allihop! Hej! Ni har klätt ut er inför Halloween, ser jag. Hej Nina, vad är din kostym? Vet du inte vad Halloween är? Jo, Halloween är en särskild natt då folk har roligt med att skrämma varandra. Förstår du? En läskig, ilsken mumie. En skrämmande varulv. Och en ruskig spökpirat. Vad sa du, Pato? Tänker du berätta en spökhistoria? Okej, Pato. Sätt igång. Det var en gång en gammal pirat. Han härjade på de mörkaste, mörka haven. Med sig hade han en kista, proppfull med godis. Plötsligt, ut ur den läskiga dimman, kom ett spökskepp. Spökpiraterna skickade en jättebläckfisk för att stjäla kistan. Riktigt fruktansvärt spökgodis! Nåja, det var väl kanske inte så läskigt, eller? Pocoyo, vill du försöka? Ja! Det var en gång en vanlig pojke som vid fullmåne förvandlades till den förfärlige, hårresande, outhärdiga vargpojken. Pojken vill lika bort. Det var en gång en mumie som gick till kyrkogården en mörk och stormig natt för att ha en underbar picknick med sina dockor. Och när en märklig, spöklig musik började spela dansade de en zombie-dans! Ja.
Den där skrämde då verkligen inte Nina. Jösses! Vem kan det vara? Bus eller godis? Det där var allt bra skrämmande. Glad Halloween!